Den här restaurangen är som ingen annan. Här är alla singlar och på en blind date. Första gången du är här? Ja, det är det faktiskt. Jag vill ju träffa någon som är lite olik mig själv, som inte är som jag. Utseende så spelar ingen roll för min del. Alltså frisyr och sånt där spelar ingen roll. Kan lika gärna inte ha någon frisyr sådär. Mitt första intryck, det var ju ändå liksom... Ja. Ja, först när jag kom in så kände jag mig väldigt så här osäker. Men sen såg jag honom och han såg fin ut och stilig med fluga. Och då kändes det jättebra plötsligt. Hej! Hej, Fredrik! Christian är jag. Hej! Det är vi som ska dejta. Ja, kul! Ja. Väldigt fin. Tack så mycket. Jaha, vem är du då? Ja, jag är språkhistoriker egentligen. Spännande. Ja. Namnet, jättefint namn, Fredrik. Och så flugan, förstås. Ja, det är väl de grejerna. Favoritårstid? Höst, absolut hösten. Asså? Ja, så vackert med alla löv och man kan gå promenader och sen komma hem och tända brasa. Och ja, det är mysigt. Du då? Våren. Är det så? Ja, jag tycker det är härligt, för när det liksom har varit mörkt länge så börjar det bli ljust igen. Våren, jag vet inte. Det kände jag väl att jag drog det iväg lite kanske, men just nu är jag väldigt intresserad av vendeltiden. Jaha. Ja. Han pratar ju väldigt mycket om vendeltiden och det fattar inte jag så mycket. Vem är Vendel? Nej. Vad är det? Det är liksom tiden innan vikingatiden. Jaha. Så att, Ja, men kul. Kul. Men vad har du för intressen annars då? Sådär? Jag gillar rytmisk dans. Ja. Så här lite. Ja. Orytmisk dans, finns det liksom? Jo, ja. Jag tycker det var trevligt. Vi satt ju liksom och pratade här. Han kunde prata om väder och vi kunde prata om färger. Jag tycker också om ordvitsar. Jaha, okej. Okay. Kan du den här? Hur vet man att ett fiskenät är från Grekland? Nej, kan jag inte. Det satt tzatziki i. Att fisken sik var det. Ja, visst. Jag förstår. Kan du tänka dig gå på en andra dejt? Ja, men ja, absolut. Vi har ju redan bestämt. Vi har bestämt datum. Fredag den 3 november. Ja, klockan 20.